I den här genomgången ska vi göra uppgiften där vi måste hålla lite koll på våra begrepp. Viktor tänker på ett tal. På ett tal x. Han multiplicerar talet med 3, det vill säga multiplicera gånger 3. Och lägger till 4, det vill säga han adderar en 4. Och får då talet, det vill säga lika med 22. Den här ekvationen ska vi försöka lösa nu. Det står 3x plus 4 lika med 22. Vi är vana vid att se det så. Är det så att du har glömt balansmetoden, hur man löser ekvationen med balansmetoden, kolla på dallesmatte.se, för det måste vi ha koll på. Vi vill ju enbart ha x kvar på vänster sida om likhetstecknet, och då vill vi få bort plus 4 först, och det får vi genom motsatt räknesätt som en subtraktion, det vill säga vi skriver minus 4 på båda sidor. Vi skriver rent 3x är lika med 22 minus 4 som är 18. Så står det 3 gånger x, motsatt räknesätt är multiplikation och division, så då dividerar jag med en 3 på båda sidor om likhetstecknet. Nu kan jag få korta bort mina 3 i vänsterled och få att x är lika med 18 dividerat med 3 som är 6. Nu när jag fått fram lösningen att x är lika med 6 kan jag kontrollera det genom att byta ut x mot en 6 och se om vänsterled är lika med högerled. 6 gånger 3 är 18 plus 4 är 22 i vänsterled och det är lika med 22 i högerled. Det vill säga vi har löst ekvationen på rätt sätt.